Då så, nu ska vi be oss till Täby där en hemlig stenpoet har skapat nyfikenhet i grannskapet. De som promenerat i skogen har nämligen mötts av stenar med hemliga kärleksbudskap. Och det har länge varit hemligt vem som ligger bakom kärleksbombningen. Men nu väljer poeten verkligen att stiga fram. Vad spännande. God morgon Caroline. Vi är så otroligt nyfikna nu. Vem är det som du träffar? Ja, men visst är man nyfiken. Och hur glad blir man inte framförallt när man går runt i skogen och så hittar man en sån här sten. You rock! Ja, tack så mycket, jag gjorde min morgon. Ja, men vi håller inte på det längre då. Här är stenpoeten, Hedda, god morgon! God morgon. Du, jag blev verkligen glad av den här. Ja. Vilket fint initiativ. Tack. Hur kom du på att du skulle skriva fina budskap på stenar i skogen? Faktiskt så var det så att vi var uppe i vår sommarstuga i somras. Och där var det någon annan som hade lagt ut stenar, fast det var inte så många. Det var typ 5 stycken. Och så kände jag att jag ville liksom göra detsamma. Och så gjorde jag det. Så har det blivit ganska många. Ja, hur många tror du att det är du har gjort ungefär? Det kan vara ett 70-tal. Jag har tappat räkningen. Det är ju jättemånga. Ja. Men du, hur kommer du på vad det är du ska skriva då? You rock, det tyckte jag var ganska fyndigt ändå. You rock har jag nog kommit på själv, tror jag. Men nej, efter ett tag så blir det ganska svårt att komma på själv och sånt. Och då måste jag googla eller söka på citat. Ja, få lite inspiration. Ja. Men du, vart placerar du ut dem någonstans då, så att man ser dem? Ofta så lägger jag ut dem på stubbar. Just det. Så att de är liksom lite i ögonhöjd, ja, eller? Ja, och där är den. Ja, men titta! Vad står det på den här då? Det står lycka till. Lycka till! Den står ganska litet på, så då är mer fokus på vad som målningarna och det är målat och så. Ja. Men du, det här har ju blivit en snackis här i området. Ja. Just för att det var ju ingen som visste, nej, vem det var som hade skrivit de här. Hur kommer det sig att du ville vara hemlig? Mest för att folk inte ska påverkas, eller att man ska följa citaten oavsett vem det är som har skrivit den. Och, ja. Mm. Tänkte jag var bättre att ingen visste. Men var det inte jobbigt att inte berätta för kompisarna att det var du? Jo, det var det. Vi såg några gånger stenar här ute i skogen när vi haft jobba. Och då har de har börjat prata om det. Och då har det varit lite svårt att inte säga så mycket. Undra vem det kan vara. Exakt. Men du gör ju allt det här skriver ju du själv. Du har ju pennor och sånt. Ja. Du har ju tagit med lite. Ska vi skriva varsin sten, du och jag? Nej, det kan vi göra. Det är spännande. Nu måste man ju komma på vad man ska skriva också. Ja. Så ska vi se, 70-tal stenar. Så här har du ju tagit med några också som vi tänkte att vi skulle placera ut. Mm. Men du, jag tar den här då. Ja, då kan jag ta den där. Jag tar en blå penna. Hur länge har du hållit på med det här? Sen i mitten av augusti har det blivit. Så. Och vad har du fått för reaktioner nu då när folk vet att det är du? Med så här fint initiativ och sånt. Är det så att du går tillbaka och tittar till stenarna och ser liksom ifall färgen har försvunnit eller något sånt där? För jag tänker att det kanske regnar bort. I och med att vi är ute i skogen ganska mycket. Ja. Och den här pennan var dålig. Då blir det så att man ser dem ganska mycket. Ja. Så om det är så att någon har regnat bort lite, då går du kanske att snygga till den, eller? Ja. Så det brukar jag göra. Kolla här. Lev, tog jag. Ganska enkelt och kort. Ja. Men du, tänk om det är så att folk blir jätteinspirerade här nu och börjar lägga ut egna stenar. Det är inte så att du har sett att det är någon som har gjort lite andra stenar som du inte känt igen? Det är några som har skrivit på större stenar, alltså typ så här stora. Ja. Som typ sitter fast i marken. Ja. Ja, de har typ, det känns som de bara gått förbi och skrivit på lite. Ja. Men ja, det är ändå roligt att folk tycker det är roligt och vill göra detsamma liksom. Verkligen. Du, vad skriver du på din där nu då? Jag skriver Fånga dagen, men det blev lite klottrig i och med att det var lite dåligt. Vet du vad? Jag tycker den blev supersnygg. Jag skriver Lev på min. Jag tycker det är ett enkelt och bra uppmaning. Ja. Du, Hedda, tack så mycket. Varsågod. Jag går och placerar ut den här stenen. Ja. Så ser vi ifall det kanske är någon glad Täbybo som får lite inspiration så här en tisdag. Det hoppas vi. Många kommer nog glädjas av det. Bra budskap också. Verkligen. Fint jobbat, tjejer.